شالوم شالوم بلوصات بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም حسن جوز فشاملين جوز فريد وارمير كيترسع زعامة الزناي بلوصنة عامتكم يو glöm inte det här året är ett år av excellence يسوس قويتايو ويسوس är Herren. لما عنت نكافولوك قال نزم عالت زخون دما ناي امنت عينتي زبليو Och dagens ord som vi ska ta del av det är trons ögon. ناي امنت عينت اللواء Det finns trons ögon. إذن ناي امنت عينتي إنتنا እግዚአብሔር أجندان هيوتنا كنورو زحجزانا. Och det är dessa ögon som gör att vi kan leva det plan som Gud har lagt för våra liv. إذن ناي امنت عينتي إنتي እግዚአብሔር أملاخ أب هيوتنا زمدبو نجر كنودو كنفتمو زقبرنا. Och det är dessa trons ögon som gör att vi kan fullborda det Gud har kallat oss i våra liv. كساب كندي ناي امنت عينتكم تتقوملو. Till vilken nivå använder ni era trons ögon? أبي كتبتحيكم زوسنو ناي سقا عينكم هيكونن. Vart ni kommer hamna i livet, det är inte er fysiska ögon som beslutar. ناي سقا عينكم نسقاكم يمرحو. Er fysiska ögon leder er fysiska kropp. ناي امنت عينتكم جن نهيوتكم يسمرحو. Men er trons ögon leder era liv. سلازي هيوتنا نبي عطاجا خيدي زوسنو بزدقاوي عينتنا زي كونس بتنا امنت عينتنا. Så vårt liv ska ledas och vart den är på väg till, det är inte vårt fysiska ögon som leder utan vårt trons ögon. مصحف قدوس إبراهيم معرف 11 طقس حدا خمسة يبل. I Hebreerbrevet kapitel 11 vers 1 står det så här. እምነት ግናነት ተስፋ ዝግበሮ ነገር ርግጽ ምግባር ናይቲ ዘይርአ ነገር ምርዳያ. Det står tron är en övertygelse om det man hoppas, en vishet om ting som man inte ser. ሪኹም መጻኢኹም ጌና ኣብ ዝደጋዊ ህይወትኩም ኣይትርእይዎን ዘለኹም. Er framtid, ni ser inte det i det fysiska redan nu. ጽባሕኩም ጌና ኣብ ዝዝርአ ህይወትኩም ኣይትርእይዋን ዘለኹም. Ni ser inte morgondagen i det fysiska nu. ስለዚ ኣብ ቅድሚኹም ዘለዉ መዓልታት በዚ ስጋዊ ዒንትኹም ክትርእይዎ ይትኽእሉን ኢኹም. Så de dagarna som ligger framför dig, du kan inte se dem med din fysiska ögon. ነቲ ዘይርአ ነገር ድማ እዚ ዝርአ ኣዒንትና ክርድኦ ይክእልን እዩ. Och det som är osynligt för vår fysiska ögon, det kan vi inte se det. ኣዒንትና ንሎም ዝተገልጸ ነገር ጥራሕ እዩ ዝርኢ. Och våra ögon kan endast se det som är öppet för idag. እምነት ግና ነቲ ቀፂሉ ክግለጽ ዘለዎ ሕጂ ዘይተረኣየ ነገር ግን ዘሎ ኣብ መንፈሳዊ ነገር ንዕኡ ክርእን ክርዳእን ይኽእል እዩ. Men trons ögon har förmågan att kunna se det som är osynliga, det som händer, det som kommer framöver. ስለዚ እግዚአብሔር አምላክ ነቲ ስጋዊ ዒንትና ዘይኮነ ዘርእዮ ነቲ ናይ እምነት ዒንትና እዩ ዘርእዮ. Så Herren Gud öppnar inte och visar oss inte i vår fysiska ögon utan vår trons ögon, det är där han talar och visar upp. ስለዚ ሎሚ እንታይ ትርእዩ ኣለኹም ብእምነት እንታይ ትርድኡ ኣለኹም ብእምነት? Så vad är det ni ser idag med eran trons ögon? Vad är det ni har förstått i eran trons ögon? እንተ ደኣ ናይ እምነት ኣዒንትና ኣክቲቭ ተደኣ ደይ ኮይነን በዚ ዝርአ ነገር ህይወትና ብምሉኡ ጭንቀት ክኸውን እዩ. Och om inte våra trons ögon är öppna och vi inte ser med dem, så kommer det här livets omständigheter mosa oss och göra det svårt för oss. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ንሕና ብእምነት እምበር ብምርኣይ ንመላለስን ኢና ኢሉ. Guds ord säger vi vandrar inte med det synliga utan med trons ögon. ትመላለሱ ሲ በቲ ተኣምንዎ ናይ እምነት ዓይንትኹም እዩ. Så hur vi vandrar i det här livet, det är med våra det här inre ögon. እቲ ዝርአ ንጊዜ እቲ ዘይርአ ግን ንሱ ዘለዓለማዊ እዩ. Det synliga är tillfälligt men det osynliga är för evigt. ስለዚ ነቲ ዘይርአ ናይ ምርኣይ ዓቕምና ኣብቲ ናይ እምነት ዓይንትና ኢና ንዕብዮ. Så att kunna se det som är oändliga, det eviga, behöver vi se det med vår trons ögon. ናይ እምነት ዓይንቲ ካብ ናይ ሎሚ ጭንቀት ከውፀና ይኽእል እዩ. Vår trons ögon kan ta ut oss från vår depression och ångest vi lever i, det fysiska. ናይ እምነት ዓይንቲ ካብ ዝሓላፊ ዝኾነ ነገር ከሳግረና ይኽእል እዩ. Vår trons ögon kan ta oss till nästa steg från det vi befinner oss. ኣብ ኢያሱ ምዕራፍ 6:1-2 ደሎ ረይዎ. Om vi kollar i Joshua kapitel 6 vers 1-vers 2. ያሪኮ ድማ ብምኽንያት ደቂ እስራኤል ተዓጽያን ተሸጊራን ነበረት ዝወፅእ ኮነ ዝኣቱ ኮነ ኣይነበረን. እግዚአብሔር ድማ ኢያሱ በሎ ረአ ያሪኮ ንጉሳን እቶም ሓያላት ጀጋኖአን ኣብ ኢድካ ሂበካ ኣለኹ. Och det står så här: Jeriko var stängt och tillbommat för Israels barn och ingen gick ut eller in. Och Herren sade till Joshua: se, jag har gett Jeriko med dess kung och dess tappra stridsmän i din hand. ሪኹም ያሪኮ በዚ ዝርአ ስጋዊ ዒንቲ ኣብ መንግስትና ያሪኮ ያኒኣ. Om vi ser med det fysiska ögon, i det stunden så var Jeriko i deras hand, i Jerikos, de som är medborgare där. ኣብ ናይ ኣምላኽ ፕላን ኣብ ናይ ኣምላኽ ሓሳብ ኣብ ናይ ኣምላኽ ኣጀንዳ ግን ያሪኮ ኣብ ኢድ ኢያሱ እያ ነይራ.
Men i Guds syn och i Guds tankar och vilja var Jeriko i Joshuas hand. ስለዚህ ነታ አምላኽ መዲቡሉ ዘሎ ኢያሱ በደጋው ዒን ትኽሪኤ አለን Och det som Gud hade förberett för Joshua kunde inte Joshua se med det fysiska ögon. ስለዚህ አምላኽ ቃል ሒዙ መጺኡ ረአ ያሪኮ ሂበካሎ ኺሉ Då kom Gud och Herren till Joshua och sa till honom, se, jag har gett dig Jeriko. ሪኹም ናይ እምነት ዒንትና ቃል ተደረኺቡ አይርኢኒ ማለት እዩ Så det betyder att vår trons ögon kan inte se om den inte får ord. ስለዚህ ያሪኮ ኣብ ኢዱ ከም ዘላ ገይሩ ክሪኣ ዝኸኣለ ኢያሱ ቃል ስለዝሰምዐ Så det som fick Joshua att se att Jeriko var i hans hand, det var för att han hörde ord. ነቲ መንፈስ ቅዱስ ዝበኩም ቃል ነቲ ውሽጥኩም ድመጽእ ቃል ንዕኡ ብናይ እምነት ዒንትኩም ረአይዎ Så det röst, det ord som den heliga ande ger er, börja se dem med eran trons ögon. ስለዚ አምላኽ ያሪኮ ከምቲ እሱ ሓሲብዋ ዘሎ ኣብ ኢዱ ክእትዋ እንድሕር ኮይኑ መጀመርታ ብእምነት ንኢያሱ ከም ዝርኢ ክገብረሎ Så för att om Herren ska få se till att Joshua får Jeriko, han behövde först se till att han har den i sin trons ögon, att han ger honom det budskapet till hans inre. እንተ ደኣ ዋሕዲ ቃል ኣለኩም ኮይኑ ዋሕዲ ምርኣይ ኣለኩም Så om ni inte har tillräckligt med ord i era liv, då kommer ni inte ha tillräckligt med syn för att kunna se med trons ögon heller. ስለዚ ኣብ በዓል ግዜ ኤሊ ቃል ኣምላኽ ወሒዱ ስለዝነበረ ራእይ ነበረን ይድብል Det såg Guds ord i Elias tid, eftersom Guds ord var inte där med sin fullmått så kunde inte folk se syner heller. ኣብ ህይወትኩም ቃል ከይውሕድ Låt inte ordet vara för få i era liv. መታን ምርኣይ ከይትስእኑ Så att ni inte ska kunna, så ni inte tappar möjligheten att kunna se. ኣብ ሓደ ወቕቲ ኣብርሃም በቲ ዝረአ ህይወቱ ተተንኪፉ ነይሩ Och i en period så Abraham berörde i sin omständighet runt omkring honom. ንኣምላኽ ንዓይሞ እንታይ ክትበኒ ኢኻ ደይዝናተይ ኣገልጋሊ ባርያ ኢድወርሰኒ ኢልዎ Han sa så här, Gud, vad kan du ge mig? Det är endast min tjänare som kommer ta över efter mig. ብኻልእ ኣዘራርባ ጌጋ ዝኾነ እምነት ሒዙ ማለት እዩ Med andra ord, han höll fast vid en fel sorts av tro. እንተ ደኣ ብትኽክል ከርኤኩም ዝኽእል ቃል ናይ እምነት ዘይረኺብኩም ብጌጋ ዘርኤኩም ኔጌቲቭ ዝኾነ እምነት ክመፀኩም ይኽእል እዩ Så om ni inte fångar rätta ord som kan bygga er tro på rätt sätt så kommer ni hålla fast vid negativ andra sorts av tro. ስለዚ ንኻልእ ጌጋ ዝኾነ ነገር እውን ብእምነት ክትርእዩ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ Så det som betyder att då ni kan bygga era liv på fel sorts av tro. ንውድቀት ክትኣምኑሉ ትኽእሉ ኢኹም Då kan ni ha tillit till för någonting som leder er till fördärv. ህይወትኩም ከም ዘብቅዓ ክትኣምኑ ትኽእሉ ኢኹም Ni kan ha tro till att era liv är det redan kört och det är över. ከም ዘይትቕፅሉ ክትኣምኑ ትኽእሉ ኢኹም Ni kanske kan lita på att det är slut och ni inte kan gå framåt. እዛ እምነት እዚኣ ናይ ኣምላኽ ኣይኮነትን Och den här sorts tro är inte från Gud. ስለዚ ንኣብርሃም ንኽሕግዞ ኣምላኽ እንታይ ገይሩ ንከዋኽብቲ ረአዮ ምስ በሎ ድሕሪ እንታይ ድዎ ንዘርእኻ ከምዞም ከዋኽብቲ ከብዝሖም ኢሎ Så för att Gud skulle ändra Abrahams tro, där sa han till honom, se på stjärnorna och så här många ska göra dina ättlingar. ካብቲ ዝነበሮ ኩነታት ዘውፅእ ትኽክለኛ ዝኾነ ቃል ሂቦ Och för att kunna ta ut honom från omständighet, han gav honom rätt sorts av ord. ሽዑ ኣብርሃም በቲ ድሰምዖ ቃል ኣዒንትናቱ ጽቡቕ ክሪኣ ጀሚረ Och från det stunden började Abrahams inre ögon börja se det rätta tron. ረኣዩ ጽቡቓት መዓልትታት ኣቅድሚኹም Så se positiva dagar framför er. ነተን ትርእይዎን ዘለኹም መዓልትታት እመንዎን Lita på de dagarna ni ser framför er. ሓድሽ ነገር ኣቅድሚኹም ከም ዘሎ እመኑ Lita att det finns någonting nytt framför er. ዘለኹምሞ ግዜያዊ ኩነታት ከም ዝሓልፍ እመኑ Lita på att det som ni går igenom är bara tillfälligt. በቃ ረኣዩ Börja se. ብውሽጥኹም ረኣዩ Börja se er ኢድ inre. ኣምላኽ ዓብ ነገር ክትገብር ኮላ ኣብ ህይወትኩም ረኣዩ Se när Guds hand gör stora saker över era liv. ሕጂ ደሸግረኩም ዘሎ ኩነታት ከም ዝውዳእ ረኣዩ Lita på allt som ni går igenom kommer få sin slut. ብጥዕናኹም ብኩሉ ነገር ብምልኣት ከም ትመላለሱ ረኣዩ Se att ni kommer vandra i full hälsa. እዚ ትርእይዎ ዘለኹም ሓቂ ከም ዘይኮነ ረኣዩ Börja se att det ni går igenom är inte sant. ሓሳብ ኣምላኽ ንህይወትኩም ኣዝዩ ጽቡቕ ብሉጽ ክቡር ምዃኑ ረኣዩ Börja se att Guds tankar, Guds vilja för er är väldigt vackert och underbart. ሽዑ ንኹነታትኩም ሰሓቕዎ Och börja skratta över omständigheten då. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrade. ሻሎም Guds frid.